Hej och välkomna. Idag är det torsdag. I morse så såg jag en artikel på svt.se som handlade om att Novus hade gjort en ny undersökning som visade att Moderaterna hade gått om Sverigedemokraterna. Undersökningen var inte statistiskt säkerställd. Men budskapet var att Sverigedemokraternas makt i riksdagen och regeringen, alltså inom politiken generellt, hade minskat nu efter valet. Jag skrev till reportern och Knutsson och frågade vad de menade. Vi har ju allmänna val i Sverige. Hur kan en undersökning av en nyhetsblänkare från SVT förändra inflytandet i kommuner och riksdagshus och regering? Jag trodde vi hade regeringen och Sverigedemokraterna som styrde det här landet. Jag tänkte på det här som hände i Almedalen. Det är egentligen fel att säga det där som hände i Almedalen, utan det var ju en serie av terrorattacker. Vi hade ju först Pride-attacken i Oslo. Sen hade vi terrorattacken i Köpenhamn. Då blev det så många på rad så jag skrev faktiskt ett inlägg på Facebook där jag flaggade för att någonting skulle hända i Almedalen. Och sen så kom då Theodor Engström. Han vars behandlare eller terapeut aldrig någonsin kunde tänka sig att han skulle kunna begå ett våldsbrott. När jag såg Hanna Stjärne i SVT:s morgonstudio så förstod jag precis vad det handlade om. Helt plötsligt så har hon kommit med i den här attacken på Gotland. Nu är också hon ett offer. Världen stannade för henne när hon fick reda på det här. Bara för någon dag sedan fick hon reda på att hon var en av måltavlorna. Fick hon reda på det officiellt bara för någon dag sedan? När fick hon reda på det inofficiellt? För ett tag sedan så ansökte SVT om att deras egen säkerhetsstyrka skulle få bära vapen. Det var en begäran som avslogs. Ska SVT ha en egen säkerhetsstyrka som bär vapen? Ska inte samhället och polismyndigheten skydda SVTs anställda? Vad är de rädda för på SVT och på Sveriges Radio? Silla Bänke går ut i Expressen och kliver på samma agenda som Hanna Stjärne. Vad är de rädda för? Tappar de i popularitet? Kan det ha att göra med Institutet för mediestudier och deras rapport om public service och
mainstreammedias trovärdighet i rapporteringen. Var det efter att rapporten släpptes som Hanna Stjärne fick reda på att även hon var ett offer för Theodor Engströms fruktansvärda våldstankar. Det lär vi aldrig få veta. Men om Hanna Stjärne känner sig otrygg, då kan väl hon anställa en säkerhetsvakt. Hon har ju ändå 200 000 kronor i månaden. Eller hon kanske kan besluta att bygga en elektrisk bur runt Sveriges Television på Axel Oxenstiernas gata. Då skulle även medborgarna bli skyddade från SVTs propaganda. Vad blir då resultatet av medias rapportering om Theodor Engström? Jo, det blir att alla dissidenter, alla som går ifrån narrativet, kliver av den politiska korridoren, känner sig hotade att de ska bli anklagade för att vara våldsamma extremister. Är jag en våldsam extremist? Igår hade SVT ett inslag med en expert från Säpo. Eller de hade två inslag. Det första inslaget var i 1930-sändningen på Rapport. Jag tror han hette Staffan Hallström. Och han jobbade med sån här typ av extremism på Säpo. Han var chef där. Och då i första sändningen så säger han en sak som jag tyckte var väldigt bra. Han säger att det här handlar om våldsamma människor som är som kan ta till fysiskt våld och tänker att de vill våldta och mörda sina offer eller sina hatobjekt. Då kändes det väldigt bra för mig. För, ja, men vad bra. Då kan jag använda min yttrandefrihet som jag gör precis nu och kritisera det jag tycker är fel i samhället. Då är inte Säpo ute och jagar sådana som mig, som använder yttrandefriheten i Sverige. Men det var någonting han sa i 1930-sändningen som inte verkade passa med agendan. Så han blev inbjuden till Aktuellt 21.00 också. Där gav han en lite annan bild. Eller en helt annan bild. Där fokuserar han på att Säpo behövde mer verktyg i sin verktygslåda. Han menade att Säpo måste kunna samköra register med sjukvård och alla typer av myndigheter för att kartlägga de här individerna. Skolan också nämnde han. Så någonting hade hänt där mellan 1930 och 21.00. Han sa en sak. Ska se om jag får fram den här. Spektrat av potentiella aktörer är många fler än det någonsin varit. Vi tar den en gång till. Spektrat av potentiella aktörer är många fler än det någonsin varit. Spektrat av våldsverkare då. Alltså spektrat av potentiella aktörer.
Han säger inte våldsverkare, han säger potentiella aktörer. Är många fler än det någonsin varit. Oslo Pride, köpcentra Danmark, Donnersplats, Gotland. Vad kan han mena med det? Menar han att uppgiften är väldigt svår för att det har tillkommit aktörer på våldsmarknaden? Spektrat har blivit bredare med potentiella aktörer. Vad kan det betyda? Försöker han säga något till oss? Jag tror det går dåligt för mainstream media just nu. Inte bara i Sverige utan globalt. När jag lägger ihop alla de här uppgifterna, så blir min slutledningsförmåga att media och i synnerhet och Sveriges Radio och SVT inte enbart är ett propagandaverktyg för staten och i förlängningen då privata näringsintressen. Utan SVT och Sveriges Radio, framförallt SVT, är snarare en kriminell organisation som använder alla medel att tillgå för att göra business. Hur mycket kan det egentligen kosta att ha SVT Nyheter? Jag tror det finns många som skär emellan där. Fy fan. Hanna Stjärne har inte svarat på mitt mejl än. Men det verkar som att hon har läst det, för att hon har i alla fall tejpat över rödeloggan på de trådlösa semiprofessionella mikrofonerna som SVT använder sig av. Rickard Aschberg, Uppdrag granskning. Vad är det för journalistik? Han som då måste anses som en av, ska man säga, jag vill inte säga rutinerade, men en av de tyngsta. Oj, där kom en pilgrimsfalk på en meters höjd. Fan vad häftigt. Nu kom jag av mig helt och hållet. Var det Rickard Aschberg? Han är i alla fall en ganska tung medieperson. Ska han traska in på en människas tomt mitt ute i skogen? Oanmäld när hans familj är där med hela SVTs makt via kameran. Är det bra journalistik? Hela inslaget som Uppdrag granskning hade känns ju mer som något kriminellt gäng. Det känns ju som han som försvann efter att han hade ringt på Robert Aschbergs dörr. Benchir hette han, va? Det känns ju som den typen av journalistik. Eller som när Expressens Diamant Salihu ringde på Fabian Fjällings dörr. Oanmäld med kameraman bakom som stod och fotade.
Vad är det för typ av journalistik? Jag trodde att det var polis och räddningstjänst som fick tränga sig på hemma hos privatpersoner. Nu var det ju ett riksdagsledamöte, men det var ju många privatpersoner som blev inspelade också när de öppnade dörren. Om SVT nu är en kriminell organisation, det innebär ju inte att de som jobbar där känner till det. Cheferna måste ju känna till det. Men knappast de reportrarna som jobbar där. Kameramännen, om det finns några kvar. De flesta kamerorna verkar ju vara automatiska, servostyrda. Finns det någon kontaktyta mellan Sveriges Radio, SVT och medborgarna? Ja, det finns det faktiskt. Du kan ringa till SVTs växel och säga att du vill prata med reportrarna. Du kan säga att jag vill bli kopplad till la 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 la, så blir du kopplad dit. Värre blir det om du skulle vilja bli kopplad till Hanna Stjärne. Eller Jan Helin. Är det någon som har sett? Lever han? Jobbar han kvar där? Vad gör han på dagarna? Så du kan fortfarande ringa till Sveriges Radio och till SVT. Ibland får du även svar om du mejlar. Men det finns ju inga programpunkter som förut. Då fanns det ju i och för sig kontrollerade program. Men det fanns ju sådana här debatt- och panelprogram där vanliga medborgare blev inbjudna. De var nog ganska utvalda skulle jag kunna tänka mig, men några dissidenter har väl lyckats sippra igenom genom åren. Som till exempel för några år sedan, den här statistiken som pratade om var det kriminalitet, eller han var forskare som blev helt tyst i Aktuellt studion. Det var fantastiskt. Skriv gärna i kommentaren vad han hette. Ja, vad kommer hända nu då? Om vi går tillbaks till den här propagandakampanjen som media kör för att kartlägga oliktänkande i och med Theodor Engström och vad heter hon? Ing-Marie Berlin, va? Hon som är så lik Anna Lind. Vad kommer hända nu? Kommer människor inom vården att bli kartläggda och att läkare kommer få rapporteringsplikt? Kommer lärare få rapporteringsplikt att de ska rapportera elever som kan vara potentiella
terrorister, våldsverkare. Om man ska gå på, om man går på media och vad de rapporterar, så är det nästa steg. Men jag tror inte att det är hela sanningen. För att nu avslöjar vi den här skiten. Och vi kan informera medborgare om vad de håller på med. Och kanske så ett frö till att de nästa gång de ser en liknande rapportering kan förstå att, vänta nu, är det här propaganda eller är det här verkligen rimligt? Ska vi ha ett sånt samhälle där lärare ska rapportera elever? Där läkare ska skicka rapporter om du söker hjälp för att du har ett problem? Vem vill söka hjälp då? Vem vill gå i skolan? Ska de avskaffa skolan för att inga... Ska de jaga elever med polis och köra dem i stora bussar till skolan för att de vägrar gå i skolan för att de har psykiska problem och inte vill bli upptagna av säkerhetspolisens register? Jag hoppas att det här har ett slut. All things must pass. Fantastisk skiva av George Harrison. Jag kan inte släppa han, den här säpochefen, Staffan Hallberg. Han var ju införstådd med vad det gällde, allting, i det här reportaget och vad SVT hade för agenda. Men han, på något sätt så kämpade han ändå emot, tappert. Han fick frågor i Aktuellt. Aktuellt ville börja koppla samman de här märkliga skolattentaten med käpar och svärd. Darth Vader-kostymer i Trollhättan och, som har varit som en våg över Sverige. Skolattentat. Aktuellt försökte koppla ihop det med Theodor Engström. Men där gick liksom gränsen för honom. Då sa han att det var svårt att uttala sig om. Vad var det han sa? Vad sa han tidigare? Spektrat av potentiella aktörer är många fler än det någonsin varit. Kan det vara några av de nya aktörerna? Att det är privata vinstintressen som agerar på den här marknaden. Men det ska ju vara ideologiskt övertygade människor som agerar på den här marknaden. Våldsmarknaden. Tänk om staten verkligen har våldskapital. Vad heter det? Det heter inte våldskapital. Alltså. Ja, ni vet vad jag menar. Att staten har våldsmonopol, säger man. Kanske är så. De kanske aldrig förlorade sitt våldsmonopol. Tack för att ni tittade. Ha en fantastisk torsdag. Och sen hoppas jag att vi hörs imorgon, fredag. Jag tror inte jag har så mycket mer att säga. Jo, en positiv nyhet. Jag ringde till Stockholm. Vården. Jag vet inte om det heter region eller landsting eller vad fan det heter. Men jag blev upp. Jag ringde runt till 4 stycken handläggare och jag skulle fråga om vad de kommunicerade för budskap till BVC-mottagningar om att EU nu har godkänt covid-19-vaccin från 6 månaders ålder. Men ingen ville svara på mina frågor, men sen fick jag tag på en chef där och sa att jag skulle bli uppringd, och jag trodde inte att jag skulle bli uppringd, men på vägen hit så blev jag faktiskt uppringd av ett dolt nummer. Och hon började med att säga, ja, du har ringt massa av våra medarbetare.
Så ja, jag fick bara tag på två. Ja, vad gällde din fråga? Och sen var hon väldigt trevlig. Och då ställde jag den här frågan om de skulle kommunicera ut centralt till BVC-mottagningarna att alla efter 6 månader skulle vaccineras mot covid-19. Men det ska de inte göra. De ska inte vaccinera från 6 månader i Sverige. De har slutat med det helt och hållet, så de verkar inte gå på barn överhuvudtaget. Vi får se om jag lägger ut det samtalet. Jag har inte kollat ljudkvaliteten på det, men om det blir bra så lägger jag ut det också. Ha det bra!